Många bebisar vaknar på natten och vill äta. Du som har rullat igång den här videon kanske är redo att få längre tid mellan matningarna eller att helt sluta med mat på natten. Jag heter Evelina Åkerberg och jag är sömncoach och grundare av appen Babynaps. Vi börjar med en vanlig fråga. När är det dags att sluta med mat på natten? Ja, om din bebis går upp i vikt som hen ska så brukar de flesta bebisar klara sig utan mat någonstans mellan 4 och 6 månader. Men många äter mycket längre än så och du behöver absolut inte tänka att du ska helt sluta med amning eller flaska på natten, utan du kan ju minska antalet tillfällen till att börja med. Då kör vi igång och välj gärna en lugn period för både dig och din bebis. Och vi börjar med läggningen. Någonstans runt 3-4 månader så brukar det vara klokt för de flesta att hålla bebisen vaken genom den sista matningen. Och att den kanske hamnar tidigare i nattningsrutinen. Anledningen till det är att forskningen har visat att bebisar gärna somnar om på natten så som de somnade vid läggningen. Om du behöver tips på hur du konkret börjar med det här med att få din bebis att somna självständigt med lugnande strategier istället för att mata, så har vi gjort en hel video om det också, så kika gärna på den om du behöver tips. Nästa steg är att skriva ner mattider under ett par dagar. Om din bebis klarar sig utan att amma eller utan ersättning under kanske 4 timmar på dagen, då är ju det också rimligt även på natten. Det kan vara skönt att sätta upp ungefärliga klockslag under natten då, när matningarna ska hamna. Då vet du ju att din bebis faktiskt inte är hungrig utan bör klara sig en stund till. Och ett sätt att skjuta matningarna senare under natten är att lägga till en dream feed. Det innebär helt enkelt att när du går och lägger dig så ger du ett sista mål mat medan din bebis halvsover. Det ger liksom en skjuts för nattens mättnad, så det är en riktigt bra grej. Så nu har du satt upp en tid för när du ska ge en dream feed och när nattens matningar ska hamna. Om din bebis vaknar innan du har tänkt att mata så försöker du så långt det går att få henne att komma till ro utan amning eller flaska. Och vad gör man då istället när bebisen vaknar? Ja, du behöver ju ha lite tricks redo. Ge nappen, vagga, buffa bebisen i sängen, ta upp en stund eller sätt på white noise. Träna dig först på kvällens läggning. Då har du några tricks som gör att din bebis kommer till ro. Nu kommer vi till lite mer konkreta steg. Och mitt första tips är att ta bort en matning i taget. Om din bebis ammar eller tar flaskan 3 gånger under natten, börja med den mellersta mitt i natten, sen den första och sen den sista. Och vi börjar med tipsen för amning. Vid den matningen som du vill ta bort så förkortar du tillfället när du ammar med 2 minuter varje natt. Låt säga att din bebis ammar i 10 minuter, då kortar du ner till 8 minuter, 6, 4, 2 och sen 0. Om du nu har tagit bort en amning så kan du justera tiderna för de andra matningarna så att du har nya hålltider att sikta på. Och flaskan då, hur tar man bort den? Ja, för det första, börja med att ge din bebis vatten i kopp, med eller utan pip, på dagen till måltiderna. Det kräver ju förstås ganska mycket träning för din bebis och tanken är att hen ska kunna dricka vatten i kopp på natten om hen är törstig. Du kan följa tipset om en dream feed om du vill och sen så prickar du också ut när ska matningarna hamna under natten. Ta sen bort en matning i taget precis som för amning. Vid den matningen som du vill ta bort så minskar du mängden ersättning i flaskan varje natt. Utgå från hur mycket ersättning din bebis brukar få och minska med kanske 20, 30, 40 ml varje natt. Till slut är det bara en liten slatt kvar och många bebisar slutar vakna automatiskt. Låt det gå ett par dagar eller en vecka innan du börjar ta bort nästa matning. Kan man då ta bort nattmaten helt utan skrik? Ja, ibland. Det är ju inte bara hunger som gör att din bebis vaknar utan också behovet av närhet och att hen vill ha hjälp att somna om.
Så det är viktigt att också fasa in lugnande strategier medan du fasar ut maten på natten. Och ta det lugnt. Du förstör ingenting om du inte lyckas få din bebis komma till ro utan helt enkelt ger bröstet eller flaskan. Det är ju en process och du får själv avgöra hur strikt du vill vara med att sluta med mat på natten. Lycka till!